Så, hej Henrik. Hej Mikael. Hej. Hej. Nu sitter vi här i ditt nyinflyttade garage. Mm. Mm. Och Critical då? Vad är Critical? Det är namnet som jag fick eller tog, eller jag minns inte ens, det var så länge sedan. Mm. När jag rappade. Okej. Okay. Det var liksom 2007-2008 kanske. Så du hade en begynnande musikkarriär och då var ditt artistnamn Critical helt enkelt? Alltså svensk rap var inte så stort då, så det var ju liksom... Det var pre-gangsterrappen. Det var inte, ambitionen var inte heller att liksom... Alltså om man säger nu att man vill bli rappare och känd, ja, det är lite annorlunda än hur det var då. Mm. Då var det med, vi hade så här, det var små events i små ställen där man satt och rappade. Ja. Liksom, men vart kommer, för nu är vi ju i Stockholmsområdet, men vart kommer du från? Jag är från längst ner, så långt ner man kan komma. Smygehuk liksom. Ja men Smygehamn, bor min pappa i. Och jag är, alltså jag är född i Trelleborg. Mm. Ja. Och sen så alltså, jag växte upp utanför, inte ens med hemma, så långt ut på landet, och det, alltså, det var så lite att göra, så att så då var man det... ville liksom till stan. Ja, du ville därifrån. Ja. Men var det liksom musik och sånt som tog dig därifrån, eller var det efter du hade flyttat som du tog upp den och blev liksom Critical? Nej, det var innan jag flyttade, men jag flyttade hit till Stockholm för att jag gick en så här musik ljudteknikerlinje eller utbildning. Och sen så jag tyckte det var mycket roligare här, för att det finns mycket mer att göra, mycket mer att hitta på, inte bara musikmässigt men alltså allmänt. Ja, men mer att göra på grund av en storstad med lite mer både folk och För jag har ju värsta dampen. Jag vill göra saker hela tiden. Och det är jättesvårt att göra det när det inte finns någonting. Alltså... Men det är liksom så här. Då var ju musiken ett uttryck för att få skapa någonting. Misstänker typ jag. Ja, skapa något. Och min pappa, alltså under min uppväxt så höll han på med bilar. Vi hade stort jävla garage. Han har byggt så här hot rods och lackat om bilar hemma och allt sånt. Och jag var inte så intresserad av bilar alls då. Men kom det senare då? När jag körde cross. Ah, okay. Det tyckte jag var skitkul. Och sen så blev det att jag körde BMX. Så det var så jag träffade Jocke som vi snackade om. Men sen när det med bilar har kommit på senare år typ. Mm. Men just då, Critical, det var egentligen då början av karriären, fast något helt annat än vad det är idag. Men däremellan, för... Tog du steget till detta direkt, eller har du liksom, det känns som att du har hållit på med 1000 olika projekt. Ja, men det är kul med lite varje, man kan inte fastna i en sak. Ja, för det finns ju någonting då som kallas pensionärsligan. Ja, men jag tror först så, i samband med musiken, så när jag träffade andra rappare så blev jag intresserad av att filma. Mm. Jag tror att började med att göra musikvideo till mig själv. Och sen... Sen så gjorde jag lite videos till andra rappare och sen... Ja, för det var också ett sånt, det kan jag tänka mig, var också ett bra sätt för att få ut det kreativa. Verkligen. Så, men att filma sånt har jag varit intresserad av ända sedan jag var typ 3-4 och sånt där. För min moster höll på, hon är så här konstnär och gör, hon har gjort en del så här videokonst, videoinstallation och sånt där. Och sen så hade pappa någon jävla... Hans jobb hade en videokamera, så här stor kompakt VHS-kamera som han fick låna hem ibland. Och då gick jag och mina syskon loss på den och bara filmade massa. Och så det var en tidig karriär som sen var liksom, gick över till musiken och sen åter tillbaka. Jag tyckte det var kul. Och sen så när jag då hade filmat lite grann så är det en rappare som heter Shazam som har varit med, han hade varit med i några så här events och rap-battlat. Mm. Så ville han starta upp det i Stockholm. För det fanns liksom inte i Stockholm. Och så blev det att jag och han gjorde det tillsammans och filmade. Och då arrangerade jag de eventsen också. Så det blev... Men var du med och tävlade i de här battlesna? Eller du var bara bakom kameran där? Nej, jag arrangerade evenemangen. Ja. Fixade lokaler och framförallt bokade de här jävla rapparna. Och jag är glad att det var då. Nu, fy fan, har man de här rapparna att göra som är nu. Det hade blivit helt jävla... Helt sjukt. Det var en enklare scen på den gången, på den tiden. Tillräckligt jobbigt ändå, för att... Alltså, tänk dig själv att stå
framför sig med 100 pers och de ska säga saker om din familj och alltså på skämtsamt sätt kanske, men ändå nu är folk ännu mer lättkränkta. Så ja, det hade inte kanske gått idag. Det räcker att gå på stand-up för att så ser man hur det har gått liksom. Ja, men sen, och sen efter rap här och sen så det var väl då jag kom in på filma med saker och sen så då så träffade jag några killar som höll på med bilfilmer och så kom vi in på det. Men om man tänker som typ YouTube-kanalen och liknande, hur länge har du haft den? Det har haft hela tiden, ända sedan jag började, sen jag la ut min första musikvideo. Okej, så den är, ja, då är den nästan 10-15 år liksom. Då. Den är sedan YouTube startade, så 2006, den är äldre. Det är typ 17 år eller någonting tror jag. Oj, ja då, men... Nu är inte jag så duktig på att räkna i huvudet sådär, men... Nej, men då har du ju ändå liksom varit med... För, men det ser man också, för du har ju... Vad är det, är väl över 500 000 subscribers. Ja. Det måste väl ändå vara en av Sveriges större kanaler? Ja, jag vet inte. Nej. Men nu har det då... Det är ju till stor del av de här bilfilmerna vi gjorde för att de är så extrema liksom. Ja. Så det, men ja, alltså det är många som vill se mer av det där, men man kan inte heller fastna i, alltså jag vet inte, jag vill göra så mycket saker, jag vill inte... Du vill inte fastna i en nisch? Nej, jag vill inte fastna i en, jag vill, alltså jag förnyar det jag har idag på saker jag vill göra. Ja, och vi ser ju det, för det, bara de här två är ju, de är rätt långt ifrån varandra, men ändå... exakt. Men hur kommer det sig om vi liksom snabbspolar lite till, för den är ju egentligen den första av de här två. Ja. Men hur hamnade en V60 poliskaross här? Jo, men det var en kille som gör så här, han gör 3D-bilar, renderingar. Och han kontaktade mig under för han kunde göra någonting på liksom det här temat med bilvideosarna. Och då föreslog jag att han kunde göra en liksom en wide body polisbil. Det hade varit coolt. Ja, men liksom som en 3D-render bara för att se. Ja, bara render först. Och sen så blev det att han skulle göra en video. Alltså det tar jättelång tid. Och lång tid att rendera och allt sånt. Men det han gjorde det lite när han hade tid och sådär. Och sen så ville jag printa ut en bil liksom i... Miniformat. Ja, som en Hot Wheels. Och så gjorde vi det. Och sen så... Så, som du sa innan, pensionärsligan. Ja. Det är ju ett annat projekt som min kompis Stave och Hugo, de startade för, det var också 10-15 år sedan tror jag. Och då var det inte så många som gjorde YouTube och så på något sätt kom vi i kontakt då. Lite efter de hade startat det, men ändå för länge sedan. Ja, men ni hittade varandra som YouTubers liksom. I YouTube Messenger, alltså det fanns, man kunde snacka med varandra, typ om en inbox. Ja. Och sen så... jo... pensionärsligan för, alltså Red Bull gör sig, de gör ibland event, sig, roliga tävlingar och sånt. Ja, man typ Red Bull flugtag och det var där de var med och då, jag var där också, men jag var inte med i pensionärsligan då, men jag var och kollade och sen så nu för några år sedan så skulle de ha ett nytt event som hette Red Bull Soapbox som är Lordbills race. Och då byggde vi tillsammans en liten polisbil. Ja, du och de andra två från pensionärsligan. Vi var ett gäng sådär. Men vi var med som pensionärsligan. Det är inte den här bilen, men det är liksom början av den här kan man säga. Ja. Så då tog vi två leksaks, sådana barnplastbilar liksom och satt ihop. Och sen då fick man ta motor. Men sen efter så tänkte jag, fan vi måste sätta motor i den. Vi måste köra med den och sånt. Så då gjorde vi det och så körde den... under den här jävla lastbilen och skrapa hjälmen. Jag trodde jag skulle dö för jag kom så långt bak. Mm. Så jag höll på att hamna under hjulet på släpet. Fast jag såg inte det, men han såg det. Han, stackars som filmar med hjärtat i halsgropen. Du märkte ingenting, du bara, nej, det gick hur bra som helst. Tanken var, alltså, han som har lastbilen, han kan höja både bilen och släpet lite grann. Mm. Men så skulle vi bara köra för att kolla vilken hastighet vi skulle göra det. Och då är jag bara, fan det är lugnt. Så jag bara kör in under släpet. Utan och, att han hade höjt. Ja, vi har inte kollat höjden, det här så går. Jo, vi hade kollat. Men vi trodde att man var tvungen att höja. För när vi stod så såg det ut som det. Mm. Men så körde jag ändå. Så bara skrapade jag. Så jag fick köpa den hjälmen.
Och jag ville ha den också. Jag hade frågat om jag fick köpa den innan. Men då var det så här, ja, you break, you buy. Och du bara, då, perfekt, nu får jag köpa. Det var inte med vilja att skapa den. Men det var kul att ha gjort det på riktigt, att man inte fuskar. Men det i sin tur då ledde till att du ville göra den, nej, den här i... Alltså den polisbilen, där satt hjulen utanför. Och det var så här, det var väldigt kompromiss. För att vi skulle hinna bli klart och alla inte hade så mycket tid. Och jag var så här, fan... Jag vill bara hålla på med det varje dag. Så här. Men så tänkte jag sen efter när jag hade motorsån. Ja, men fan, då kan vi fixa till den. Så här, massa hög ambition. Men då säger Patrik, fan, man kanske kan 3D-printa ut den istället. Och så snackar vi om 3D-printa och sånt. Sen så sa han, vi har ju den där. Alltså det finns ju en modell. Alltså den här. Ja, den tillbaka till rendern liksom. Ja, precis. Den finns ju. Så då försökte jag hitta, då var det flera som hjälpte mig att göra om modellen liksom. Ja, alltså CAD-a till, den. Liksom. Ja, till en printbar fil liksom. Ja, exakt. Och sen så, ja, och så hittade jag en kille, alltså det fanns ju olika sätt att tillverka det på. Men jag hittade en kille som heter Camillo i alla fall, som har en firma, 3D-skaparna. Mm. Och han hjälpte mig att printa ut den i delar. Ja, för den är väl utprintad i små delar som ni sen har satt typ ihop. Typ 20 delar eller något. Ja. För största printern han hade kan printa 60-66 eller något sånt. Ja. Ja, och sen... Men när, var det förra året? Eller när blev den? Ja, förra året. I somras. Ja. Och sen nu ska han hjälpa mig, eller oss, och han ska hjälpa oss att printa en liten Formel 1-bil. Mm. Så, som vi ska ta motorn från den här Yamaha R1. Ja, vi ser ju ritningen där. Ja, ritningen är där. Den är jävligt... high tech. Ja, men den får inte stjälas, för den där ligger alla på inte den. Den är och då vi kommer trademarka den och lägger upp den sen så. Nej, men så vi ska göra det så den verkligen ser ut som en som en liten Formel 1-bil liksom. Alltså som en sån ny, inte någon så här gammal kantig grej, utan det ska se ut som en typ en Aston Martin 2023 eller något sånt. Mm. Inte låta Lance Stroll köra bara. Så men det kommer vara lite annorlunda på vissa sätt. För att man ska, alltså man får ju plats i den här. Mm. Men man sitter ju inte förarsätet. Man sitter ju längre bak. Ja. Och Formel 1-bilen, man ska få plats på längden. Kommer, så man kommer sitta lite längre bak. Och motorn kommer inte vara lika stor. Alltså det kommer bli lite andra proportioner på vissa saker. Men vi ska försöka få den ganska lik liksom. Du får ha en karossdel som du klär på dig när du sätter dig i för att det ska passa med resten av den. Så bara, printar ut en bit så det ser ut mexikansk som en... Mexikansk... Ja. Ser ut som en transformer. Ser ut som ett säte. Ja. Ja. Nej, men... Och, ja, så tanken är att... Men är det tänkt som ett projekt som ska bli klart under året? Det är liksom nästa... För jag menar, sen kommer den här in... Bara lite random i alltihopa. Ja, den kom in. Alltså folk skickade länkar till mig från Facebook Marketplace. Ja. Och det var så ett ofärdigt projekt som en kille hade. För det här är väl, det ska vi också återkring det. Du har ju en ID-buss som ser ut så här. Som ser ut samma färg. Liksom. Ja, och då var det ju också en video som blev rätt viral när du var ute och sladdade med den på isen. Och sen kan jag tänka mig då att inkorgen brann när det kom ut en sån här kaross. Ja, och sen nu häromdagen kom det ut... något annat, alltså det var flera sådana marketplace, jag bara, den där måste jag ha. Den där var så här, den kom ut och så skickade han, alltså jag fick inte länka det från en dag efter och då hade han redan en köpare och så jag bara, nej fan, kolla mina videos jag håller bara på med sådana mini grejer och så han bara, va, är det Critico? Så fick jag den billiga, den där killen redan hade. Bara för att det var du liksom. Det var jättesnällt, så ibland är det positivt men... Ja. Om man tänker så, för att återknyta den här pensionärsligan, det har väl också då varit en stor del av, om man tittar på YouTuben till exempel. Men pensionärsligan är egentligen en egen kanal, men sen har vi gjort några videos till min kanal. Och sen så satte han, som startade pensionärsligan, med i kontakt med de som har gjort Highway-filmerna. Mm. Och då skulle egentligen, eller inte, ja, och då flög jag drönare till ett intro åt dem. Och sen så, de tidiga filmerna har de släppt på DVD. Men sen så, DVD är lite, det är lite old school. Ja, precis. Så då föreslår jag att jag har en ganska stor YouTube-kanal redan. Och vi ska inte publicera dem där istället. Liksom. Ja, och om man delar upp den i
i delar istället, så tror jag man kan få mycket mer spridning än om man bara lägger ett klipp liksom. Ja, en jättelång, så ni bara, vi gör ett par kortare snuttar. För och släpper det. Med någon, lite mellanrum och sådär. Ja. Så det gick ju skitbra, och det är till stor del, eller största delen, så jag säger, de klippen som har liksom byggt upp prenumeranter. Ja, för det, tittar man på dem, det är ju många miljoner visningar på klippen. Mm. Liksom. Alltså det... fan, den ena har 9 miljoner någonting. Ja. Och... Men märker du fortfarande att de stackar upp liksom visningar nu? Det är några av dem som fortfarande, den med M5-an och den med baguetten. Det, jag tror det är de som gör bäst. Men, och så är det såklart många som vill se fler sådana filmer. Ja. Det är ju lite halvsvårt att göra med den här storleken av projekt. Nej, men alltså, jag vill inte säga att jag har någon egentligen någon inriktning på hur det säger, utan vi... Lite vill du filma det som är balt, sen vad det typ är spelar inte så stor filma roll. Något balt. Ja. Nej, men... Men förutom... Så, men planen är nu att köra små grejer. Ja, det är liksom det smått som det är inne på. Förutom de här två då, Formel 1-bilen, sen, en liten Harley Davidson. Ja, precis, för det var ju också något som vi... Ja, det där är en favorit alltså. Ja, den, men då är det tänkt att bygga en liten HD. Ja, det är folk som har gjort det i Thailand och sådär. Det är en monkey bike i den. Och sen är det liksom skärmar, väskor, avgasrör som går hela vägen under väskan och... Alltså det ska vara en stor HD. Ja, ungefär en street glide här. Typ. Ja. Fast så här liten liksom. Ja, men det är något sånt typ. Och sen, vad är det med? Vi vill prata om några sidvagnsprojekt, men det kanske inte är helt förankrat än. Jo, det är helt förankrat. Ja. Jag har redan fixat delarna, rören, allting. Det är väl bara hur mycket man vill säga innan. Men om jag ser det nu så har... Om Seaboys gör det innan mig så vet ni att jag har tänkt på det innan. Okay. Vi ska men som, då finns det ett datummärkning. Exakt, serie funnet 10 med sidvagn. Vi ska hoppa och köra bana med det. Ja. Så att den ramlar av. Ja, om vi säger så här. Det känns inte som att du inte har saker att göra i alla fall. Nej, precis. För en kompis ringde här en vecka. Han bara, jag har inget att göra. Jag bara, va? Vad har inget att göra? Sjuk eller? Men här som ni är nu, det här var ju då som vi sa, ni inflyttade här typ denna veckan liksom. I detta. Men typ, det är inte färdigt, men alla saker är inte ens här. Segar aldrig bilen, inte här. Men är det här, om man säger så här, för det här är ju en lämplig storlek sett till de här typen av fordon, men ni har ju svårt att kunna få in något större här. Så. Nej, det är helt för litet att ha som ett vanligt garage. Ja. Men jag tror vi måste sälja av några projekt också. Men jag tror vi kommer att vara tvungna att göra det snart. Du måste börja magasinera dem liksom. Du får köpa, det är dyrt. Skaffa höglager. Det är dyrt. Jag hade 2 stycken Sureguards innan. Ja. Har du sett den där Segrelli-spelet? Ja. Segrelli-bilen. Den byggde jag i Sureguard. I förrådet? Jag hade med ett sånt här batteri som har 230 volt. Och sen så jag dammsög och jag målade delen in. Det är som en sån här, så som du säger i amerikanska filmer. De öppnade ett sånt förråd. Bara, här inne har det varit någon form av klinik här inne, men han bara, nej, det är en kille. Han står och bygger bil här inne, liksom. Det är det vi gör. Ja, men då känns det ju definitivt som att du har... Det finns ingen brist på planer i alla fall. Nej, det är bara brist på tid. Mm. Men ja, för det här är inget som jag lever på. Nej. Utan, jag har ju en firma... Ja, för det är det. Vad gör du? Det här är ju liksom ett intresse och en fritidsgrej. Ja. Men nej, alltså det... Fast även ett jobb, men du... Alltså det är i firman också. Ja. Men det är inte den lönsammaste delen av firman än. Men vad jobbar du med egentligen då, om man säger så? Med reklam. Ja. Ja, men då så har liksom du jobbat med uppbyggnaden av YouTube och även samarbetet då med pensionärsligan och allt detta. Men hur... Vi återkopplar lite till att ni skulle bygga den F1-bilen och allt detta. Men vad är närmaste planerna nu för er? F1-projekt skulle jag säga, det kommer vara liksom ett lite längre projekt. Mm. Många delar är lite utspritt. Men sen kommer det vara lite kortare projekt som den där minibaggern. Vad var det med som jag sa? Sidovagnsgrejen. Ja. Några som har till. Ja, men som inte är för... Nej, men precis. Så att, men, som tar någon vecka liksom. Ja, men sen denna ska iväg och visas upp. Det är inte den som ska på Elmia. Utan nej, den ska också dit till Bugrunners. Mm. Och den har inte tagit så lång tid ändå. Nej.
Men är det fortfarande, det är mycket att göra. Vi har lite kvar också. Ja, för det är också lite intressant, lite så tekniskt. Vad är det för chassi den här står på? Det är en så en barn ATV. Okej. Okay. Kina fyrhjuling, hur man kallar det. Så ni har stippat ner och smalnat av, misstänker jag. Smalnat av in i helvete. Och sen också förlängt. Ja. Men det som är så kul är att till varje... Jag, helt ärligt, jag kan inte så mycket om någonting. Men du prövar dig fram. Ja, exakt. Ja. Jag kan lite av mycket, men inget om... något. Du kan, kan lite om allt. Jag kan lite av allt, men inte mycket av något. Men så, så att jag fått prova på så här vakuumforma och 3D-printa och vi har haft hit Tim och Tommy som hjälpte till att foliera. Mm. Så jag lärt mig massa. Och Putte som hjälper till, han lär mig saker hela tiden också för han har gjort så mycket mer. Och... Ja, men det är det ni två som gör det mesta här liksom? Om man säger. Ja, exakt. Ja. Men då som sagt, den här kommer ni kunna se hos oss på Elmia. Och... Halv B. Den här kommer stå hos Bagran. Ja. Mm. Men jag tackar för det här. Och ja, tack själv. Det var kul. Så syns vi på Elmia. Och så tänker jag att vi lär göra fler såna här filmer när den skissen har blivit verklighet. Ja, den skissen och de andra projekten. Ja, precis. Jag tar säkert med något annat fordon till... Jag misstänker att du kommer ha fler projekt tills dess. Ja, det tror jag. Ja, men jättebra. Ja. Tack för det här. Tack själv.